Ingen säger dåligt utav attraktionerna i grundomgången. Och de som tog sig till på lopp. Så som sagt var, det här kan gå precis hur som helst. Och hittills ser ju inga toppdrag på det här sättet. Så vem som helst kan ta sig upp i ledningen utan problem just nu. Bara om jag gör ett normalt bra drag. Se om det blir Hugo som tar sig först till runt 8-9 meter. Hugo, är den har inte fram där faktiskt förbi flaggan. Det är fattat 5-6 meter eller någonting. Ja.